Filmning idag. När jag hoppade på uppträningen så tänkte jag filma lite nu eller göra videolog istället. Om hur det gick. Tänkte att någon film får det bli i alla fall. Idag på rullbana gjorde vi. Med, shit, jag kommer inte ihåg hur många hinder det var. Ja, men skitsamma. Hoppade det på, kan det lägga på 80-90? Hoppade vi. Först hoppade vi lite linjer och det gick jättebra. Padde var faktiskt väldigt lugn och gick på bra avstånd mellan varenda. Och kom så. Kom. Och hej. Ja. Och efter det så hoppade vi bana och det gick jättebra. Första gången vi körde en A0 eftersom det är alltså sista hoppträningen då innan juluppehållet. Och då valde vi att hoppa banan på tid, alltså en A0. Och första vändan så gick jag bara in för att nolla en lagom bra start, eller lagom bra galopp liksom. Och hejdå. Och det gick ganska bra. Jag stod upp i lätt sits, och bara liksom satt där med mjuka händer och bara, ja. Gjorde inte så mycket, paddade fick hata mig själv. Eftersom att det är ändå så ganska låg nivå för oss nu då. Andra rundan så vill jag slå min tid och jag red verkligen dåligt. Så det gick inte så att det är bra. Men sen gick det mycket bättre. Gjorde det. Och han hoppade faktiskt väldigt fint. Han var lite nonchalant mot de små hindren. Men annars gick det bra. Han kickade inte så jättemycket då. Tummen upp. Han var jättefin i alla fall. Och sen så skrittade vi hem och nu är vi här. Har precis mockat och det. Och nu står Paddo med Nolla och Elsa och käkar. Gör dem. Och nu ska jag in och blogga lite och göra så. Typ. Ska börja med att filma min muntliga åsiktsinlägg. Ska jag göra nu med. Eftersom jag har så himla mycket prov i veckan så har jag inte kunnat göra någonting. Jag har inte ens kunnat blogga. Jag har varit jättestressad. Men därför har jag. Alltså bloggen har legat lite lågt, om man säger, på min sida då, för att hade ett jättestort Shakespeare-prov i engelska B. Och sen så hade jag ett stort antikenprov idag som jag måste ha MVG på. Men det känns väldigt bra, så jag hoppas det blir bra. Nej, men annars har jag inte så mycket mer att säga kanske. Att, jag är taggad inför 2012 i alla fall. Och nästa tävling jag och Paddy gör blir slutet av februari. Da. Jättelång tid. Men vi får väl jobba fram tills dess då. I alla fall, för det finns ingen tävling hos oss i januari. Det brukar finnas en som heter Nyårshoppet på Udden. Men den liksom på check. Vi får hoppa annars. Hästkopp. Kupp istället. Får vi göra. Japp. Mer om det sen. Jag kan göra ett eget videoläggning för 2012 sen. Lite mer. Vad håller du på med sen? Det var väl allt va? Kan vi se Padde? Och Nolla. Säg godnatt till dem. För nu har jag gett dem allt och så. Oj, förlåt, jag är jätteförkyld. Eller, kärsnobrig. Naja. Oj, nu har jag lite på sommar. Hej, Nolla! Tjena! Tjockis! Alltså, man ser inte så bra i kameran, men hon är faktiskt väldigt tjock. Kolla. Hon är arab egentligen, hon är väldigt nätt. Men hon är tjock. Förlåt att säga, Nolla, du är jättefin. Här du. Och här Elsa. Ja, Elsas röv då. Nej, skönta bara. Elsa står och käkar. Där är hon. Godnatt på dem. Ska vi se. Oj, ska jag bara stänga min dörr. Tralala. Så. Ah, här är min fina.
Padde? Hej gubben. Kommer du? Nej. Vad söt du är. Hej. Världens finaste ponny. Så där får man inte säga här i Sverige, men det gör jag. Han är fin. Nej, men nu blir det här jättelångt. Blir det. Men jag lägger upp det här snart. När jag har kommit in. Och så ska jag börja med en video. En annan video också. Det blir massa videos. Ja. Men skitbra. Då släcker vi. Puss hej.